Inte helt oväntat kanske. Det kommer inte någon barnvagn där. Men det är så ibland när han lägger in lite extra vikt för att få bra grepp på ändan när han ska iväg. Urban Bergström har ändå fått ett par meters lucka ner mot Svärd på andra platsen. Vi är ändå nere på fjärde platsen, men vi vet att det sitter för förra kapacitet också. Men den som just nu har greppet om det här riktigt är Urban Bergström. Med världens polis som skickar ut i platsen.